Alltså, vi har ju inte bestämt något. Vi bestämde aldrig någonting. Vi var flera stycken på det mötet, var vi. Jag var en av de få som faktiskt fick tillträde innan det ens hade börjat på alltihopa. Trodde det var ej, men jag var rätt ensam faktiskt på den tiden. Ja, ni snackar ju ändå 3-4 år tillbaka i tiden. Nu är vattnet slut. Sen var vi tillbaka där, vi kom tillbaka i någon annan lustig variant. För då var det ändå 3 stycken till, så vi var 4 personer samma plus jag. Och så 5 var vi faktiskt, fast nu höll jag upp 3. Det blev 8. Vi var 8 stycken var vi. Samtidigt, nu är det bara 6. 8 är då, ja, 10 blir det. Och jag menar det här har faktiskt påverkat mig både fysiskt, mentalt, handikappat och överhuvudtaget psykiskt. Psykiskt. Det skaver lite. Det skaver, menar jag faktiskt. Förresten, det blir ju kväll. Välkommen. Ja, hej. Jo då, nej. Så att vi, det var bara jag. Vi var 2 stycken på den tiden, som jag sa. Eller 10. Vi blir 12 faktiskt. Det var många där. Hej.